Nu ska vi alldeles strax prata om en person som präglade svenskt kulturliv under många, många år. Han kom till Sverige som en ensamkommande flykting, en judisk pojke, men han gjorde en karriär som saknar motstycke. Det handlar om Harry Schein. Från ett litet kontor tar han kommandot över den svenska filmens utveckling. Han syns med de mäktigaste männen och de mest åtråvärda kvinnorna och får gifta sig med sin stora kärlek, Ingrid Thulin. Kom från utlandet, är framgångsrik, uttalar sig ibland provokativt, som retar folk. Det finns ett drag av tragedi över honom, den ensamme superkändisen. Och med publiken vara tyst. Massan skulle applådera när jag gjorde mina bejublade insats. Ja, ur dokumentären Citizen Schein som handlar om Harry Scheins liv. Och jag har två gäster här. Åsa Moberg, författare, journalist och vad ska man säga, du hade en relation. Ja. Det här är som du också har skrivit om i en roman. Ja, romanen heter Kärleken i Julia Anderssons liv. Och det är ju inte en dokumentär, men det är den berättelsen. Ja. Och Monica Anders som är regissör och har grävt, vad jag förstår, i arkiven riktigt ordentligt. Mm. För att det är väldigt mycket spännande material här som kommer fram. Och människor som berättar om den här märkvärdiga personen, verkligen. Men det är också en sorglig historia, tycker jag, när jag har sett den. Ja. Man känner den här känslan av en väldigt ensam liten pojke som kom hit som fortsätter där inne och vara ganska ensam. Mm. Jag tänkte om du först som kom honom nära och så skulle beskriva det. Är det din känsla också att han var ensam? Ja, alltså, han var ju omgiven av så fruktansvärt mycket människor så det kan man ju liksom inte riktigt föreställa sig. Nej, det är det man ser i hela filmen. Ja. Det är bara skålas och skrattas. Ja. Och, ja. Men det var väl någon slags, vad ska man säga, existentiell ensamhet och sorg. Jag menar, jag uppfattade det som att det, grundsorgen var att hans pappa försvann. Alltså han dog när Harry var 11. Mm. Och när han var 14 så skickades han till Sverige så hela familjen försvann och hans mamma mördades av nazisterna i koncentrationsläger. Jag menar, det är någon slags, hans syster emigrerade till USA och han bröt den förbindelsen. Mm. Alltså så, men jag uppfattar det som att det fanns en slags 11-årssorg som aldrig släppte taget. Mm. Ni är flera som har jobbat med den här filmen. Mm. Jannica Åhlund är en av dem och du får presentera. Vi är liksom ett Harry-kollektiv nästan. Ja. Kersti Grunditz och Rebecca Hamberger har också varit med och gjort den. Så att det är verkligen många som har fogat samman det här, den här mosaiken nästan av hans liv. Vad har varit slående när du har gjort det här? Vad tänker du när du... Alltså det är ju oerhört fascinerande att få följa hur man gör den resan han gjorde. Mm. Hur man kan liksom komma som ensamkommande flyktingbarn och sen så ta sig upp till den absoluta toppen i samhället. Mm. Bli bästis med Ingmar Bergman, med Olof Palme. Mm. Hur gör man den resan och vilket pris har det? Mm. Så det här är väl det och så för inte glömma då det här långa relationen och äktenskapet med en av världens vackraste kvinnor. Ja, det är ju en han är väldigt Ingrid Thulin, ja, han är ju väldigt förälskad i henne och folk som vi har pratat om vittnar ju om hur otroligt stark relation de var gifta i 30 år men hade liksom nära relation till varandra i hela livet. Jag tror Liv Ullmann säger också i filmen att det var som de var två ensamma människor som fann varandra just i det här, att de känner igen det här i varandra. Alltså det syns, jag har ju inte förstått det, men när man ser filmen så ser man otroligt tydligt hans enorma förälskelse. Mm. Det som man ofta ser på bilder av en kvinna och en man, så är kvinnan vänd mot mannen och mannen är vänd mot världen. Mm. Liksom. Men på nästan alla de här bilderna så är han fullständigt så här magnetiskt fixerad vid henne. Medan hon är och håller koll. Och liksom ser, ja, hon har, det är inte riktigt samma riktning på intresset, känns det som. Nej, det känns som om att han aldrig riktigt får henne. Mm. Att hon, när de gifter sig efter några år så flyttar hon till Italien. Och han lever beskriver med... ju själv i sin bok, ni har hämtat det, när han beskriver att han kommer till London eller,
och tar in på ett enkelrum för att det är upptaget i sängen bredvid henne i dubbelrummet. Ja, de har ett fritt förhållande och hon är på en filminspelning och han kommer och ska överraska henne för att han är där på jobb. Mm. Men du, det är som du säger också, vilken resa den här lilla pojken gjorde. Han var ju också hela livet, får man reda på, arg på sin mamma som svek honom genom att skicka iväg honom. Hon skriver då ett sista brev som är så starkt i filmen om till honom. Ja, det är ju... alltså, jag har tänkt mycket på vad man skulle säga till sitt barn om man skickar iväg ett barn som 14-årig ensam för att man upplever att situationen i landet är för farlig. Vad säger man? Hon kunde ju inte förutspå liksom, avrättningarna. Att man tänker säkert att det skulle lösa sig. Vad säger man? Hur skiljer man? Vad säger man? Och... alltså, när det sista brevet kommer i filmen så får man ju en väldigt stark känsla av att hon visste att hon förutspådde sin egen död. Ja, det gör hon. Men det, det är inte när hon skickade honom. Nej, man ska ju tänka att 80 000... barn kom till Sverige från Finland, ensamma barn, alltså ofta hela syskongrupper. Det här var ju en tid när man inte såg på föräldrar-barnrelationen så som man gör nu. Det var att skilja barn och föräldrar var ju rutin, det gjorde man i alla länder under andra världskriget. Men likväl så kändes det ju så mycket smärta i honom att han... Alla barnen kände samma smärta. Ja, naturligtvis. Och han stängde ju av. Han pratade, det är ju de som umgicks med honom där. De visste ju inte ens att han... alltså, Astrid Munthe som är med i filmen, hon visste ju inte om det. Hon var en av hans närmaste vänner. Han berättade inte att detta hade hänt hans mamma. Nej, att hon hade blivit en av dem som gasade sig. Eller, Han berättade ingenting. Alltså, om man frågade om hans barndom, vilket ju är naturligt att man gör om man träffas på tumman hand och tycker om dem, så fick man inga svar. Vad är din bild om? Du var ung och han försvarade dig, vet jag, vid ett tillfälle där du blev attackerad av andra journalister. Ja. Hur såg du på honom när ni hade den relationen ni hade? Ja, men alltså, han var ju en underbar människa. Han var väldigt uppmärksam och det är någon som säger i filmen, är det inte Eva Fischer som säger att han lyssnade på kvinnor. Och jag säger, det var så ovanligt på den tiden så de männen märkte man ju direkt. Och han var intresserad av människor. Och alla tror ju att han var bara intresserad av makten. Men jag tror att han hade bredare intressen än så. Han var intresserad av vad som hände i samhället och inuti människor. Och man ser ju i den här filmen hur han engagerade sig i omgivningens barn. Ja, för jag tänker på det är väldigt starkt. Daniel Bergman, Ingmar Bergmans son, är intervjuad. Mm. Och att han sa att när Bergman en gång bara klippte av den här... Som han upplevde en väldigt nära vänskap, som det ju var, så förlorade han en hel familj för att han var som en i familjen med barnen. Och det blev väldigt smärtsamt, för han hade ju inga egna barn. Nej, det var nog väldigt smärtsamt, eller så beskrivs det. Att han, och det var väl en stor sorg att han och Ingrid inte fick några barn. Mm. Men det är många trådar i det här. Det är också en person som hamnar i konflikt med den unga väns, kulturvänstern, som uppfattas som väldigt mycket en maktmänniska som gör vad som helst bara för att få synas och vara i makten. Så det finns väldigt många bilder i just det här. Kring... Samtidigt som han faktiskt var med och skapade den filmreform som alla... de här filmarna gjorde att de kunde göra sina filmer. Så att det är ju verkligen... Svenska Filminstitutet. Och sen är det också sorgligt med den här... när han inte har någonting, några jobb, så är det ju framförallt att inte få vara med. Mm. Att inte bli sedd, som blir det stora, svåra. Men alltså, jag minns att våra allra första samtal handlade om hur man såg på framtiden och åldrandet. Och han var rädd för sitt eget åldrande för att han såg det framför sig ungefär som det blev. Alltså, det var som att han uppfyllde sin egen profetia på något sätt. Och jag såg bara fram i glädje mot mitt eget åldrande. Ja. Skulle det bli så skönt att äntligen inte vara en ung kvinna? Det är jättemycket trevligare att vara en äldre kvinna, kan jag säga. Och han tyckte att det blev så mycket tråkigare och då han isolerade sig också. Ska vi titta på ett klipp till ur filmen som handlar om någonting annat som var väldigt centralt, att han ville så gärna bli svensk
Och han erövrade ju både Sverige och svenska språket. Jag lämnade ju Österrike totalt och känner mig ju ohyggligt mycket mer svensk. Av det enkla skälet att jag har ju varit tvungen att höra på att se över svensk, Sverige. Jag har tillkämpat mig denna svenskhet. Men har den blivit så djup att du på något sätt har en beundran för, vad ska vi säga, svenska flaggan, svenska nationaldagen, svenska nationalsymbol? Är du rörd när du har nationalsång? Ishockey till exempel som du tittar på. Om vi ska Sverige... ta en sån så, jo det är klart det, så när det gäller idrott så, jag menar det är oerhört primitiva impulser. Men ibland när det händer någonting som är bra i Sverige, då blir jag väldigt stolt över Sverige. Mm, han var stolt svensk, men Theodor Kallifatides var här igår och berättade precis det som han berättar i filmen, att de hade ju nära vänskap och kände ju igen varandra, att man får lämna någonting för att gå in i det nya. Och det finns en stor sorg i det, men... Det sista mötet, strax innan han dog, så pratade han tyska. Ja, han vägrar ju prata tyska nästan i hela sitt liv. Men på sin dödsbädd, då pratar han tyska för första gången med Theo. Då säger han, vielen Dank für deine Besuch. Ja. Och det där är ju något som man har hört talas om tidigare också, att man, det där kommer tillbaka. Att man går i barndom. Man går i barndom när det är nära. Ja. Mm. Men han var ju en fantastisk språkmänniska och det har inte jag fattat. Det fattade jag ju inte alls då. Då tyckte jag bara det var självklart att han talade svenska. Men han talade ju svenska på en nivå som de flesta svenskar aldrig kommer upp till. Och han, jag minns att han sa, du vet det är bara att bli svensk. Och då frågade jag, hur blir man det? Man läser mycket, allt av Strindberg. Och då kan jag bara säga, det imponerar inte på svenska, för vi har inte läst allt av Strindberg. Vi tycker inte att någon jävla utlänning ska ha gjort det. Det är väldigt, alltså han kunde ju inte bli annat än avvikande, hur han än betedde sig. Och det tyckte han var kul ibland, och sen tror jag att det är en sorg. Sen är det ibland. Intressant, nu hinner vi inte gå in på det. Lite måste vi spara de som ska gå och se den här. Men han gör ju också en nutidsanalys av det som han ser så skrämmande, nämligen nynazisternas frammarsch. Ja, och det är på 90-talet. Den är från 90-talet var hans. Och det, alltså jag tänker på det, för ni har jobbat många år med det här. Mm. Och den tråden i filmen känns ju som den är gjord för att presenteras just som idag. Liksom. Mm. Det är helt otroligt dagsaktuellt. Mm. Mm. Ja, den är väldigt spännande. Ni får göra en till, för var tog de där 40 miljonerna vägen som skulle gå till en stiftelse? Det är ju en gåta. Och den vill man ju se en ny film om. Ja, vi får se vad det blir. Just nu så går den, och var den går upp på... Den går upp i 30 kopior över landet. Ja, så hela landet kan man se den. Och så glöm inte hans egna böcker. Han var en fantastisk författare också. Här är Schans böcker för att få en bra bild av Sverige då. Och faktiskt hur han såg in i framtiden. Tack ska ni ha för att ni kom hit. Missa inte den här filmen.